Då börjar jag fråga er, vad är membranpotential för någonting i nervcellssammanhang? Precis, skillnader i jonladdning eller som bygger upp en elektrisk potential i volt mellan insidan och utsidan av cellen. Hur stor är den här membranpotentialen hos en normal cell? 70 millivolt kanske. 70 millivolt, ja. 70 millivolt. Var är det positivt och var är det negativt? Negativt. Negativt på insidan eller utsidan? Insidan. Negativt på insidan, alltså på insidan av nervcellen har vi minus 70 millivolt. Nu tror jag ni ser nervcellen, va? Yes. Yeah. Yes, ja, det är en liten cellkärna där i ena hörnet. Nervcellen är lite mer avlångad då. Den här är lite hoptryckt och lite förstorad på era skärmar. Men det är alltså minus 70 millivolt i membranpotential på insidan. Jag ritar då ett antal minustecken här på insidan och några plustecken på utsidan. Men det är ju runt hela då. Hur uppkommer den här membranpotentialen? Olika kanaler. Till kanaler, ja. Och det är en väldigt aktiv kanal som jobbar med det här. Framförallt en jonpump. Vad är det för joner den pumpar? Natrium och kalium. Natrium och kalium. Vilket håll pumpas natriumjonerna? Ut pumpas natriumjonerna. De pumpas ut. Och följaktligen så pumpas kaliumjonerna in. Vad har natrium och kaliumjonerna för laddning? Positiva. De är positiva. De har en positiv laddning var. Men om man pumpar in positiva laddningar och ut positiva laddningar, det blir ju netto ingen laddning alls skillnad. Hur uppstår membranpotentialen? 3 natrium ut och 2 kalium in. 3 natrium ut och 2 kalium in. Här sitter ju långt inne, det var några år sedan ni läste detta. Men det är sånt här vi går och spånar på anestesi och intensivvård. Yes. Vi har pumpat in 2 kalium men ut 3 natrium och vi får då mer negativt på insidan. Okej. Vad är en aktionspotential? Ja, det är någon sorts depolarisation av nervcellsmembranet som rör sig längs med hela cellen. Det kommer ni ihåg. Och då nämnde jag begreppet depolarisation här. Någon som kan säga vad det är för någonting? När den här spänningen över membranet jämnas ut. När den här spänningen över membranet. Precis. När spänningen över membranet jämnas ut. Det är det vi kallar för depolarisation. Polariseringen försvinner. Hur går det till? Jonflöde i kanaler. Jonflöde i kanaler. Och det är en särskild sorts kanal som jag ritar ut här. 2 stycken bredvid varandra. Och när de öppnar av någon anledning så skickas det in natriumjoner. Vad händer då om man skickar in natriumjoner? Vad händer då med den här membranpotentialen i det här området kring jonkanalen? Den blir mer positiv. Ja, det blir lite mer positivt på insidan. Och nettot av det är att det blir lite mer mindre positivt på utsidan. Och det blir ju faktiskt så att så mycket natrium åker in så att den här membranpotentialen reverseras. Så det blir faktiskt lite minus på utsidan. Sjunker inte min penna här. Hjälp. Det blir faktiskt lite. Nu funkar den. Det blir faktiskt lite minus på utsidan och lite plus på insidan. Den här natriumkanalen, de kan då öppnas av olika skäl. En känselkropp som reagerar för beröring.
en smärtfiber som blir retad. Natriumkanaler öppnas. Vi får en liten depolarisation, till och med en liten reversering utav membranpotentialen ibland. Detta reagerar ju natriumkanalerna intill på. Och tänker, oj, nu händer någonting här. Nu fick vi en depolarisation i området. Och då tänker jag på den här natriumkanalen. Och då öppnar den också och släpper in natrium. Och så vidare. Och så här fortsätter det längs med hela nervcellen. Vi får alltså en depolarisering som flyttar sig längs nervcellen. En aktionspotential. Där kommer ni ihåg, eller hur? Ja. Ja. Yes. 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 Gläder mig mycket. Tack.